Det är det vi arbetar med, det vill säga de allra högsta transmissionsspänningarna och de allra tyngsta kablarna. Vi designar kabelsystemet, vi producerar kabelsystemet, vi provar det och vi installerar det också med vår egen båt NKT Victoria. Vi har såklart en strategisk placering där fabriken ligger precis i vattnet och det underlättar när 99% av det vi gör ska skeppas till sjöss till andra länder. Och vi har också för det syftet vår egen båt som jag nämnde precis innan. Och som jag sa så är den här anläggningen ett resultat av expertis som går långt, långt, långt tillbaka i tiden. Och det tycker jag också, jag blir stolt och glad över det faktum att vi här på Lilla Verkö i Lilla Karlskrona i till synes Lilla Blekinge har världsledande kompetens som är helt nödvändig och som utgör livlinorna till våra havsbaserade vindkraftsparker runt om i världen. Tyskland, England, förhoppningsvis sånt också Sverige och USA etc. etc. Nästa slide. Du får gärna stanna med om du har frågorna såklart också. En av våra nyckeltillgångar är inte vår fabrik, våra torn eller vår båt, utan det är såklart våra medarbetare och kollegor. För oss är det helt fundamentalt att ha spetskompetens, framförallt inom de tekniska områdena, både på inom IF Metalls område med våra operatörer, men också inom tjänstemannasidan för att kunna både leverera det vi ska till våra kunder på ett bra sätt, men också kunna utveckla framtidens kabelsystem och transmissionslösningar. Som jag sa så är vi ungefär 1000 medarbetare inom det här bolaget i Sverige. Och det är efter en tillväxt på ungefär mellan 150 till 200 personer från föregående år. Så vi är i en stark expansionsfas. Vi är inte nöjda med andelen kvinnor i verksamheten. Den är 17% mot antalet män som är 83. Och vi jobbar aktivt också i samverkan med både BTH men också andra instanser för att kunna hitta vägar att attrahera kvinnor till en större utsträckning att läsa tekniska utbildningar och kunna bli en del av den här verksamheten. Och du ser också på höger sida en del i kompetensförsörjning är såklart våra samarbete både med kommunen, med regionen, med Blue Science Park, Tech Tank skulle kunna vara nämnt där också. Och också BTH men också andra högskolor i Sverige. Och vad vi brukar prata om, tre saker som är otroligt viktiga för mig och för oss på NKT. En attraktiv boendemiljö såklart nummer ett. Goda kommunikationer nummer två och också bra skolor nummer tre. Och då tänker jag inte på till exempel tekniska högskolor utan också grundskolor. Det viktigaste för de flesta föräldrar är sina barn. Så för att kunna attrahera bra arbetskraft hit så behöver vi kunna ha de allra bästa skolorna att sätta de barnen i. Så går vi till nästa slide. Det här är en kort sammanfattning. Jag ska inte gå igenom den men det vi levererar, jag pratade om högspänningskabellösningar och det är rätt så unik, inte exempellös inom svensk industri på något sätt. Men det, jag tror det är få företag som sysslar med projekt, enskilda projekt av den här storleken. De typiska projekten vi levererar är på mellan 3 och 5 miljarder kronor. De kan vara så små som 200 miljoner kronor och de kan vara så stora som 10 miljarder kronor. Och det är ett enda projekt med en löptid på ungefär 3, 4 till 5 år. Och som du ser på de här nyckeldata nere till vänster så är det ett enormt åtagande från våran sida. Det är av enorm vikt för kunden men också enormt stort och viktigt för oss när vi genomför det. Så till exempel 9000 individuella rader på en tidplan. Bara det säger någonting om komplexiteten. Men jag tror jag stannar där så ska du få se lite mer i verkligheten. Det är nu vi hade gått ut i produktionen tillsammans med dig men nu ska vi visa en liten film istället om du inte har några frågor Anna. Men tack så mycket Claes, jag kan ta lite frågor på slutet men det är så spännande att lyssna på dig och jag måste säga att det här var lite en blind fläck för mig. Jag kände ju, jag har talat om NKT och jag vet att ni är stora i Blekinge men just den här otroligt imponerande beskrivningen av verksamheten eller imponerade verksamheten rättare sagt, även om beskrivningen också var imponerad. Det är ju också någonting som jag väldigt gärna skulle vilja, nu ska vi snart besöka er digitalt, men att få komma ut och se verksamheten på plats, jag hoppas att vi får möjlighet till det. Men låt oss titta på det där så kan vi väl sen också ha en liten dialog på slutet. Du nämnde ju några frågor också som är väldigt viktiga, kanske lite mjukare frågor också som är viktiga när det gäller boende och så vidare, skolor och så. Men vi kan komma tillbaka till det lite efter, jag tittar gärna på är det kanske inte en film, det kanske är en digital besök. Är det en film? Okej, okay, ja. Jag är lite tyst ett tag och så pratar vi mer sen, Claes. Ja, det låter bra. A high voltage cable consists of a few fundamental parts. The conductor, insulation, a water barrier, armoring for offshore cables,
and an outer sheath made of black polyethylene and yarn for offshore cables. Conductor stranding for efficient power transmission. The conductor is made of several thin wires of aluminium or copper, twisted to a full-size conductor in the stranding machine. Conductors can have different designs of the cross-section. XLPE insulated cable core. The heart of the cable system. The cross-linked polyethylene XLPE insulator is a crucial component of the cable. It is surrounded by semiconductive layers which give smooth interfaces. The closed extrusion process is made in high towers, giving the insulation a free-hanging cooling line. The technique is based on well-proven principles and provides unrivaled dielectric strength. Heat treatment. Elevated temperature speeds up the diffusion and evaporation of the remaining gases from the cross-linking process. LED screen and plastic protection. One simultaneous operation. The LED sheath provides a water barrier and an electric screen. The PE sheath provides mechanical and corrosion protection. Vertical assembling. For three core AC submarine cables, three individual power cable cores and optional communication cables may be assembled to one large cable. Armoring and outer marking for protection and visibility. Armor wire layers of steel provide increased tensile strength and is a well-proven corrosion protection for all marine environments. It protects from outer damages, and a final layer of yarn gives submarine cables higher visibility on the sea floor. Testing. The full length of the cable is tested in the factory before further transportation to the installation site. Loadout and vessel. The offshore cable is loaded on board the cable laying vessel. In Sweden, the harbor is located at the factory for an easy loadout. Our own installation vessel, NKT Victoria, can take up to 9,000 tons of cable divided on two turntables. While in harbour, NKT Victoria is powered from the quayside and running on green electricity, yet again demonstrating the environmental advantages. Installation. The installation is supervised by ROVs and touchdown monitoring to ensure the proper handling of the cable at all times. The cable monitoring system also provides real-time data for further analysing. The sea cable is winched onto shore and jointed to the land cable, reaching its final destination. After installation, the cable system is tested once more before being handed over to the customer and put into use. NKT is a world-leading supplier of high-voltage turnkey solutions. We have a long track record of leading technical innovations together with a high focus on safety and the environment. We call it CIS. From cable design and manufacturing to installation and service. Så ja. Jenny, jag vet inte, är det du som visar om vi ska ta de sista? Du får såklart ställa frågor också, Anna. Vi hade några bilder till. Jag försöker göra det lite kortare. Jag ser att tiden håller på att rinna ifrån oss också. Ja, precis. Och det vore jättebra att höra liksom ert medskick till Anna. Ja, ja. Exakt. Jag kan också bara säga att vi kan gå igenom några om du har någon budskap till där, Claes. Men så att vi har några minuter för mig. Jag har massa frågor och tankar och sådär. Det blir så otroligt imponerat som sagt. Men ta några bilder till om ni hade någon mer budskap där, Claes. Ja, jag har egentligen bara ett par budskap. Tittar man på den här bilden så kan man bara konstatera också, vi pratar om investeringar i Sverige, svensk industri och på den gröna omställningen. Och tittar man på den här bilden så hade vi ett enormt framgångsrikt år förra året. Och det ledde till det faktum att vi nu investerar ungefär 1 miljard svenska kronor i den här anläggningen. Och det kommer ovanpå en tidigare investering som ABB gjorde, den enskilt största investeringen som ABB har gjort någonsin, en enda sajt på ungefär 4 miljarder kronor. Så när det här är komplett så kommer vi ha en väldigt, väldigt fin verksamhet att kunna supportera den gröna omställningen i världen med. Så det är roligt. Men med det så förutsätter att vi går till slide nummer 14, Jenny, för där har vi våra medskick. Och sen så
kan du titta på de andra bilderna vid tillfälle, Anna? Det jag skulle vilja ta upp, och du sa innan att det var högt i tak och jag uppskattar det, det är egentligen två punkter. Jag har nämnt innan att den gröna omställningen är någonting som är oerhört aktuellt, regionalt, globalt och lokalt. Vi är, tror jag, som Sverige, som nation, med vår kompetens och till exempel den anläggning vi har här, mycket väl positionerade för att bidra till det. Vi tar också vårt ansvar miljömässigt på stort allvar och jobbar aktivt genom att lägga reda pengar på att sänka vårt miljömässiga avtryck. Och det gör vi år från år från år. Jag skulle vilja skicka med två saker. Det ena är att jag tycker det är viktigt att regeringar och stater och EU tar det i beaktande vid de upphandlingar som sker kring kraftinfrastruktur. Och med det menar jag att det vill säga ett lägre CO2-avtryck till exempel i vår leverans kontra en leverantör som inte tar på lika stort allvar. Det borde vara med och synas i upphandlingskriterier. Det är lite grann som på engelska man säger, put your money where your mouth is. Om vi säger som samhälle, som politiker, att vi tycker det här är viktigt, så ska det också visa sig i de upphandlingar som görs. Det är det ena medskicket. Det andra medskicket är att vi ser en ökad jämn och rättvis konkurrens i Europa. Och det är precis som du sa innan, Anna, vi är inte rädda för konkurrens, tvärtom. Vi tror att det gör oss bättre och skarpare och utvecklas mer. Däremot så ser vi inte riktigt samma sak i Asien. Där är inte konkurrensen helt jämn. Och vi såklart vill att samma regler ska gälla för oss och våra konkurrenter på den här marknaden som det ska gälla för oss och våra konkurrenter på till exempel lokala marknader. Så att det inte blir en snedvriden konkurrens där de har möjlighet att konkurrera här på fria villkor, men vi har inte samma möjlighet på andra marknader. Så de två sakerna, Anna, skulle jag vilja skicka med dig. Sen också till Marcus och Karina, om ni har någonting annat som ni vill säga. Jag har ingenting att lägga till som det är nu, utan jag är jättenyfiken också på att höra Annas frågor. Ja, jag kan ju göra ett litet medskick när ändå Claes passar in mig. Och välkommen till Blekinge, Anna, som alla andra har sagt också. Jättekul att ha det här. Jag ser ju, förutom den globala konkurrenssituationen som Claes tar upp, också ett stort behov här regionalt för att vi ska kunna fortsätta utvecklas och få framförallt fler mindre aktörer ut på den internationella marknaden också. Fortsatta satsningar i infrastruktur med kommunikationer runt omkring Blekinge och Karlskrona som både skulle underlätta för oss som en stor arbetsplats, men framförallt även kunna få de mindre att växa och etablera sig på den internationella marknaden. Mycket bra medskick. Tack så mycket. Varsågod, Anna.